Då är det klart för startlopp 8 V5 avdelning 5 V3-1. Klart. Ett. Två. Kör. Galopperar gör 10 Emory Lightning. Galopp även för 8 Lista Top Gun. Ett Nettles till i ledningen från 20-fållan har vi 11 Krista Tilly. Ledande ett Nettles nu med 11 Krista Tilly på utsidan. Körning om täten. Ett Nettles tar emot utvändig 11 Krista Tilly. Några längre ner till 2 Stjärna. Där i andra spår 4 Quantum Joby. Med ett Nettles i ledningen har vi travat 500 meter. Vi gör det på kilometer till en 15,2. 11 Krista Tilly finns i rygg på ledaren. Tredje inner 2 Stjärna. Invändigt som 4, 9 Seb Decastella. Vi ser 5 Decadence som första häst. I andra spår har i sin rygg 3 Arras Queen. Tredje ytter för 6 Harpos Hitswill. Med där som 4 i andra spår 7 Remulus. Femte inner nu för 4 Quantum Joby som i sin rygg har 12 Ola Earth. Som femma i andra spår, 15 Rolls-Royce. Samtidigt som ledande ett Nettles har travat 1000 meter på en 16,8. Sedan följer som sjua på innen, 13 SJ's Majesty har i sin rygg, 14 Don't Fence Me In. Avslutar det hela, gör 8 Lista Top Gun. Ledande ett Nettles har 1300 meter till mål i rygg på ledaren. Där har vi 11 Krista Tilly. Med i Dennis rygg 2 Stjärna. Bakom Stjärna 3 Arras Queen på gång då via tredje 6 Harpos Hitswill. En bit ner i spåren nu även 15 Rolls-Royce. Drygt varv till mål. Ledande ett Nettles nu med 6 Harpos Hitswill på utsidan. Fortsatt i tredje 15 Rolls-Royce. I rygg på ledaren har vi 11 Krista Tilly. 900 meter till mål följande ett Nettles där finns på utsidan 6 Harpos Hitswill. I rygg på ledaren 11 Krista Tilly. Bakom 6 Harpos Hitswill har vi 15 Rolls-Royce. Nu i andra spår även nummer 9 Seb Decastella. Samtidigt som ett Nettles travar de två varven på en 16,4. Ett Nettles med 6 Harpos Hitswill på utsidan. I rygg på ledaren 11 Krista Tilly. Där i andra spår har vi 15 Rolls-Royce 9. Seb Decastella ekipagen är inne i slutsvängen. Mindre än 400 meter till mål för ett Nettles som leder med 6 Harpos Hitswill på utsidan. Med är som tredje nummer 11 Krista Tilly. På dennes utsida är nu attackerande 15 Rolls-Royce. Ledande ett Nettles är vid upploppets början. Där i andra spår 6 Harpos Hitswill. Här kommer nummer 15 Rolls-Royce. Ett Nettles upp utvändigt 15 Rolls-Royce. Det ordnar till ett Nettles eller 15 Rolls-Royce. Sida vid sida här och detta är hårt i mål.